Då är vi i Vallentuna i Uppland igen. Ulf Wåhlin kör ut sin gula pärla ur sitt snygga garage. Detta är en fransk maskin, en Renault R30-42. Tycker du att motorljudet känns bekant? Det är en fyrcylindrig bilmotor på 29,5 hästar. Traktorn tillverkades mellan 1949 och 1955. I Sverige finns det inte många bevarade av den här legenden. Kvaliteten kanske inte var den bästa, så de skrotades efterhand. Det finns överhuvudtaget bara 30 Renault-traktorer registrerade i Sverige idag. Renault var däremot under sin glansperiod det största traktormärket i Frankrike. Idag är det som bekant uppköpt av tyska Claas. Dags för Ulf att parkera Renault-traktorn i garaget igen. Här kan du bland annat se en John Deere 70 och en snyggt renoverad David Brown.